10-12 maj är det ett event ni inte vill missa. Då har ni möjlighet att vara med på distriktkonferensen som Toastmaster har för Tyskland, Sverige, Norge och Danmark i Tyskland. Det här är ett event där du får träffa många andra Toastmaster-medlemmar och också de som har leadership-roller inom distriktet. Du vill inte missa det, för det kommer vara intressanta workshops. Det kommer vara tävlingar i olika språk, engelska, tyska och svenska. Och ja, det är helt enkelt en fantastisk möjlighet att nätverka med andra Toastmaster-medlemmar. Men också om du är intresserad att se lite mer vad Toastmaster innefattar. Så hoppas vi ses där. Hej då!